Kolla vilket jävelskap, men de marknadsför 5G här. Hej, tack! De marknadsför 5G här för fullt. Jävla 5G alltså. Marknadsför dem alltså. Eva, vad tycker du om 5G? Den där? Ja, 5G marknadsför dem. Det kommer koka upp oss. Hej! Just det, barnen med plattan, det går ju inte. Vilket jävelskap alltså. Visitkort här nere. Just det, jag kommer. Jag är precis klar med att filma djävulskapet som heter Ericsson. Och 5G. Fuck. Det här borde man ju verkligen bränna ner. Do you understand? Yes. Swedish? Yes. Det är 5G de marknadsför. De steriliserar våra barn med 5G. Vet du vad 5G är? 5G, ja. Den går fortfarande snabbare än andra. Nej. Det är jättefarligt. 5G, och robotar såklart.